Mattias, Monkey Bar, vad är det för någonting? Det är ett helt nytt koncept här för centrala Marbella. Det är lite tråkigt med många andra barer med lysrör i taket och så vidare. Och vi tyckte att det behövdes ett svenskt ställe, inte bara i Nueva Andalucía som alla andra ställen ligger, utan där vi kan servera och även lära spanjorer att äta lite svenska tapas eller danska smörrebröd med svensk touch på. Så att ja, det bor ju ett antal svenskar i centrala Marbella som oftast glöms bort till förmån för Nueva Andalucía annars. Så att vi hoppas på att det här kan bli en mötesplats när man är inne i stan. Hur länge har ni hållit öppet nu då? Det är väl lite drygt en månad, så att vi testar oss fram just nu. Och folk har hittat fram till er? Absolut, det har varit över förväntan. Det har varit inte helt fullsatt ska jag inte säga varje kväll, men det har varit väldigt mycket folk varje kväll. Så. Är det bara tapas eller kan man sitta ner och äta lunch eller middag? Vi håller på att jobba fram en deal med ett par intilliggande restauranger så att vi kan ta en del av deras rätter på en meny. Vi får inte laga mat här inne själva, vi har inte ventilation för det och så vidare, varm mat så att säga. Så att man kommer kunna sätta sig ner här och få en ganska bred meny serverad så att man inte behöver gå och äta någon annanstans efter man har tröttnat på våra läckra tapas vill säga. Och var hittar man er någonstans? Centrala Marbella? Centrala Marbella, väldigt nära i samma byggnad som Hotel Lima som många känner till. Och Avenida del Mar, så nära parkeringen. Kör ner i parkeringsgaraget och 2 minuter bort. Ner precis bredvid gågatan som leder ner till strandpromenaden. Så hittar ni oss. Tack så bra, lycka till! Tack! Hej! Håkan och Maria, ni är också med i det här äventyret och det är inte första gången ni har restaurang i centrala Marbella. Håkan, ni hade sardin tidigare va? Stämmer det, vi körde det i 2,5-3 år. Ja, spännande var det. Det var en restaurang med mera meny och sånt där. Nu är det lite mera tapas. Maria, vad är det man kan pröva? Vad ska man pröva om man kommer och besöker Monkey Bar? Ja, man ska pröva våra skandinaviska tapas. Och vi har ju skagen och lax på pepparrot och vi har rostbiff med remouladsås och... Ja, vi kallar det för smörrebröd faktiskt. Men spanska tapas. Tack så mycket. Tack.